Har du också funderat på vad du kan göra för att minska din klimatpåverkan samtidigt som du bibehåller en hög livskvalitet? Under våren följer vi några Tyresöbor i deras arbete med att ställa om sina liv i en mer miljövänlig riktning. Vi kommer visa hur de lär sig göra hållbara val på hemmaplan. Till exempel hur de lär sig laga klimatsmart mat, planera sina resor och anpassa sin energiförbrukning. Tillsammans kommer vi följa tonårsföräldrarna Arild och Charlotta, pensionärerna Annika och Sven-Olof i några avsnitt. I dagens avsnitt får du följa med när tisdagsgruppen träffas för första gången. Vi kan byta om vi inte har gjort det redan. Det är dags för invägning där deltagarna får uppskatta sin klimatpåverkan och presentera varandra. Om alla surfar in på klimatkonto.se. Hur många är det som har laborerat lite med klimatkontot? Jaha, Arild, hur var det med den där charterresan egentligen? BeChange använder sig av klimatkontot.se för att väga in deltagarnas klimatpåverkan. Där kan även du uppskatta hur stora dina utsläpp är inom biffen, bilen och bostaden. Det vill säga det du äter, hur du transporterar dig och hur du bor. När du är klar så kan du också jämföra ditt resultat med medelsvenskans utsläpp eller den globala hållbara nivån. Världsmedel ligger på 6 ton per person och medelsvensken släpper ut ungefär 8 ton koldioxid per år. Deltagarna som vi följer under resans gång väger in sig på 8,9 ton koldioxid, det vill säga lite över medelsvenskens utsläpp. När kursen avslutas så kommer vi se hur mycket de har lyckats minska sitt koldioxidavtryck med. Nu är det dags för deltagarna att presentera varandra. Här kommer Jenny. Eftersom du kan mycket om miljön så vill du ändå få ett eget uppvaknande. Så det är därför du är här. Och din favoritplats är skogen. När han läser alla de här frågorna om klimatet så blir han inte ledsen, utan han blir förbannad över att det sköts så dåligt politiskt och att det är lite han kan påverka som privatperson. Hans favoritplats är Nya Zeeland och Italien. Är det någonting du vill tillägga? Det kan inte till här. Nej. Men innan vi går vidare, vi ställde följande fråga till 10 personer som inte går BeChange. Hur mycket släpper en flygresa till Thailand ut per person tur och retur? Motsvarar utsläppen 2640 hamburgare, 1600 hamburgare eller 12 000 hamburgare? 7 personer svarade 2640, 2 personer svarade 1600 och en person svarade 12 000. För att få reda på rätt svar så frågar vi coachen. Deltagarna i den här gruppen flyger rätt så mycket, vilket är vanligt bland storstadsbor. Ungefär hälften av utsläppen i den här gruppen kommer från hur man transporterar sig. Och flyget är en väldigt stor faktor. En resa, 5 person, tur och retur till Thailand släpper ut lika mycket som 1600 hamburgare. Följ med oss igen nästa vecka när det är kick-off och alla 100 deltagare samlas för att inspireras och lära sig mer om kursen. Senare kommer ni också få träffa våra BeChange-familjer när de gör sin hemläxa och tar fram sin målvikt på klimatkontot. Hej! Välkommen hem till oss! Hej, välkommen! Hur våra ungdomar har tagit undervåningen, så vi får hålla oss här uppe. Det här är det jobbiga. Jag kommer inte ihåg vad jag förlösade ord. Thank you.